Oh, hi. Thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. Idag ska mina tänder bort. Usch. Nej, men alltså, jag är seriös. Alltså, det här är inget skämt. De ska bara... Och jag tänkte att ni ska bara följa med. Ja. Okej, men grejen är att jag tycker inte om att filma medan jag gör mig i ordning. För alltså, då vill jag bara kolla på någonting och liksom vara helt tyst. Jag orkar inte liksom sitta och snacka. Men liksom, herregud, hur många saker tror ni jag kan göra samtidigt? Så jag fixar ihop mig något ansikte och... Nej, men så jag fixar till mig lite. Åh, jag vill hörs sen bara. Jag vill att ni ska resonera både utifrån 25 och 22. Och det står att ni kan presentera er med kortfattat. Och med det så menar jag då inte att ni ska tänka, oh shit, vi måste göra en powerpoint som ska vara snygg, den ska ha fin design, en massa coola övergångar. Utan då är det så liksom, ah, okej, okay, det är det här vi tänker prata utifrån. Och den får vara hur tråkig som helst. Okej, jag tog bara på mig ett svart mjukisset för att jag orkar liksom inte flasha upp första outfiten när jag ska sitta liksom där och få tänderna utryckta och bara... Och så försökte jag sminka mig lite mer naturligt. Kommentera, vad tycker ni? Är det bättre, sämre än det jag brukar sminka mig som? Och 1-10 på den här flashiga outfiten alltså. Huh? Okej, nu är jag sen, men det här är min outfit. Alltså, färgglad, ja, det gör det. Ah, ja, jag är sen i alla fall, så att jag måste dra. Vart är ens pappa? Ljuv, vilken ful vinkel. Men, jävla dragkedja. Och nu kör vi! Fan, det snöar ju. Var fan är pappa då? Åh, där är han. Kom igen. Ja. Wish me luck då. Hej då. Lycka till. Hejdå. Du fixar det. Ja, vi ser. Okej, jag är så inte redo för det här. Alltså, jag vet inte ens om jag får filma. Jag kommer in med världens utrustning liksom. Jaja. Ni märker hur det går. Uff. Nu ska jag dra åt rätt håll. Hej. A few moments later. Okej, nu är väl övningen i och och så har jag fått de här snygga brillorna också. More moments later. Åh, mina tänder. Jag är ute. Och det jag känner. Jag ligger om mina tänder. Att det ser ut som det är lite smullet, va? Ja. Mm. Men det är ju bara bomullen. Så tar du bort den där så då ser ditt ansikte helt normalt ut.
Vad sa de i England? Don't worry, be happy. Det är klart. Ja, det är klar. Ja, vännen, ha det så bra. Vi syns igen. Ja, jag försöker vara jättesnäll med dig och vara noga och försiktig. Och därför som man är försiktig, för man vill ju liksom inte bara ta i. Nej. Utan det är bättre att man vrider försiktigt. För de sitter som i ett gummiband kan man säga. Alltså det är ju inte så att det är ben mot ben, utan emellan där så är det som en liten led. Och det är fibrer. Så det, tanden sitter i fibrer i ben. Ha det bra vännen, vi syns igen. Ja, hej då. Well done. Tack så mycket. Inga problem. Mina tänder är borta. Hej! Jag har filmat där inne! Är jag fin? Du är fin! Du är så jävla fin! Kolla på hur jag är! Vad är det? Det är tussar. Jag måste äta soppa de två senaste dagarna. Ja? Jag måste äta soppa! Okej, okay, hur ska vi lösa det då? Aj! Jag vill ha pasta. Vet du vad du ska handla för något? Det är för dig. Äpplen. Aha. Jag råkade gå ut med det här. Det är dövningen i. Okej, pappa och jag har handlat, så jag ska bara ha in det i kylskåpet. Så. Till middag för mig blir idag soppa. Men i slutet har jag ätit någons lunga. Ja. Nej! Alltså, oh my god! Fy fan. Usch! Jag får göra en lilla. Nu bara, usch, jag vill inte se. Ja, men jag ser den här då. Är det bara fin, eller? Nej, jag ser den här inte. Ja. Sådär. Sådär, lite fram. Ja. Jag ska filma min middag. Vad blek jag var. Men nej, så där vill jag inte se ut. Okej, mamma och pappa ska äta stuvade makaroner. Och då är det inte jag som gör soppa. Så jag ska göra mac and cheese. Med lite spenat i så att den blir godare. Alltså, wifi material. Så. Spänn av. Hej. Spänn av. Och rör om. Okej, och nu ska det stå i 5 minuter, sen är det klart. First impression på den här då. Blir som en liten mukbang. Mm.
Okej, okay, först fota till min matinsta. Alltid. Så. Okej, okay, ska vi se. Det här var typ gott. Det är lite svårt att äta. Okej. Jag ska försöka äta upp den här. Och medan kollar jag på The Vampire Diaries. Så vi hörs något efter eller något. Nu är klockan 18:07. Middagen är uppäten. Och bedövningen börjar släppa lite nu. Bedövningen börjar släppa lite så börjar jag jätteont. Tack så jättemycket för att du har hängt med idag i alla fall. Ja. Förlåt för mardrömmarna du kommer ha framöver. Glöm inte att gilla och prenumerera och alltså det ser typ ut. Det ser typ ut som att jag har gjort fillers. Vad tycker ni? Ska jag göra fillers? Åh, det gör så ont. Ja. Hej då. Puss, puss.